Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 1978 till 2003. Nu kör vi! Hej och välkomna till Falun och Trafikmagasinet. Ja, idag ska det handla om generationsskiften. Det är så att Volvo 850 ersätts av den här modellen. Vi har testat den ute på vintervägarna. När den kom för sådär 6 år sedan så utnämndes den snabbt av kritiker till Sveriges bästa bil. Men 850 har haft sina problem. Barnsjukdomarna har funnits där och det har vi berättat om tidigare. Nu kommer andra generationen 850 som samtidigt byter namn till S70 för sedanen och V70 för kombin. Jaha, så här blev den alltså. Volvos nya S70, bilen som ska ersätta en av de största succéer Volvo någonsin har haft, nämligen 850. När 850 fortfarande är en drömbil för många så byter Volvo alltså namn, vilket känns lite omotiverat. Men det gäller väl att hänga med i de moderna modellbeteckningarna. S det står för sedan, alltså karosstypen, och 70, ja, det ska föreställa modellstorleken. Priset för våran testbil S70 2,5 är 216 000. Vad är det då som har hänt med nya S70? Ja, Volvo säger att den ändrar på mer än 1800 punkter. Och jämför vi den mot den gamla röda 850 här så ser vi att grillen och strålkastarna är mycket lägre. Dessutom är bakpartiet betydligt rundare. Nya lackerade handtag och inuti så hittar vi en mer ombonad interiör, enklare inställning av framstolarna. Men framförallt är hela instrumentbrädan ny, kommer från C70-kupén. Träbitarna är inte standard, de kostar extra, men stora tydliga instrument det får man. Och äntligen sitter manövreringen till elfönstren i dörrarna, inte mitt i bilen. Bak så har man fått mera rymd genom att bakrutan är välvd. Ja, körmässigt så är det inget som skiljer S70 mot gamla 850. S70 är lika körsmidig i stadstrafik, lätt servostyrning och en alldeles utmärkt sikt. Och barnsjukdomarna, de lär man väl ha botat vid det här laget. Släpvagnsvikten är hög, hela 1600 kilo, men framhjulsdriften gör att man nog ska avstå från de tyngsta vagnarna. Bagagerummet har samma fina volym som 850, 2 små och 4 stora går in. Det finns hela 6 olika motorer att välja mellan, men vi fastnade för den 5-cylindriga 2,5-litersmotorn på 144 hästar eller 106 kW. Det är en perfekt lagom motor. Ja, skalet på den här nya S70 må ju vara nytt, men chassit är det sannolikt inte. Här hittar vi alla grejerna från gamla 850 och det är sannolikt ingen dålig förebild. Hela framvagnen, drivpaket, motor och växellåda ligger i den här hjälpramen som är dessutom gjord av galvaniserad plåt, kan inte rosta. Och apropå det där med galvanisering så kan vi väl konstatera att hela chassit här ser väl för alldeles lite råddigt ut. Men de mesta av plåtarna är galvade så man klarar rosten på det viset. Men det fina med gamla 850 och även S70, det är den här delta bakaxeln. Det är den som ger de fina köregenskaperna på Volvon. Och den här gula respektive vita biten kan alltså fjädra oberoende varann. Då får man egenskaperna från en individuell bakaxel. Men samtidigt kan de också jobba som en stel axel. Perfekt spårstabilitet. Det är snyggt jobbat, Volvo. Det här är 850 undermanöver. S70 har vi inte provat ännu så länge på det underlaget eftersom vi har vinter. Men på vinterunderlag har vi provat den desto mera. Och vi tycker nog att S70 går väl så bra som 850. Volvos miljöanpassning är mycket bra. Lacken är vattenbaserad, inga freoner används vid tillverkning eller i luftkonditioneringen och plasterna kan återvinnas. Totalt kan cirka 90% av S70 tas tillvara. Avgasutsläppen är mycket låga. Säkerheten i S70 är mycket hög, särskilt vid sidokrockar. SIPS-systemet tar upp krockkraften och fördelar dem över en stor yta. Dessutom så har vindrutestolparna fått en extra förstärkning och det för att kunna klara en älgkrock. Krockkudden på passagerarsidan måste kopplas ur på verkstad om man har barnstol. Vuxna åker riktigt säkert. Ja, det är ju barn också. Här kan man få öglor insatta för spännbanden, men då får man säga till. Volvo har också ett eget system med bilbarnstolar, men det är inte testat enligt de nyaste testnormerna. Utan ska man åka riktigt säkert så ska det vara någonting liknande den här stolen. I baksätet är också bältena tillräckligt långa för att få fast ett babyskydd. Och som tillval kan man välja till integrerad bältestol.
Gamla 850 var till en början den säkra investeringen som behöll värdet. Men senaste halvåret har det sjunkit dramatiskt med 30-40 000 och då är det ingen sparbössa längre. Reservhuspriserna håller för dock fortfarande en acceptabelt låg nivå. Fast strålkastarna är dyra och databoxen likaså. Och ett bakljus för över 1600, det är mycket. Men servicen är rätt billig, under en krona milen. För 3000 mil blir det 2744 kronor. 1,05 drar S70 enligt nya sättet att mäta och det är väl kanske lite i högsta laget. Nej, så särskilt mycket garantier får man inte när man köper nya S70. Faktum är att det är bättre garantier utomlands än här hemma. Här får vi nöja oss med 3 års vagnskada och 8 års rostskydd. Men däremot är utrustningen rätt bra. Låsningsfria bromsar är standard. Servostyrning, elfönsterhissar, justerbar ratt. Men inte dubbla krockkuddar. Man får nöja sig med krockkuddar på förarsidan. Vill man ha en på den andra sidan så kostar den 2,7 extra. Men däremot finns det dubbla sidokrockkuddar. Sen finns det naturligtvis också alla dessa paket som är så speciellt för Volvo när man vill göra sin bil lite personlig. Och de är riktigt prisvärda. Och så är det dags för summeringen av Volvo S70. Suveräna och säkra köregenskaper ger 5 rattar. Modern teknik med en unik bakaxel och avancerat chassi ger också 5 rattar. Andrahandsvärdet dras ner av täta modellbyten. Volvos värde varar inte lika bra som tidigare. Det blir en 3. Oöverträffad säkerhet och hög miljöanpassning ger 5 rattar. Garantierna kunde ha varit mer omfattande. Utrustningsnivån får godkänt en 3 och totalt 21 rattar för Volvo S70. Och det här är intressant för att av 55 testade bilar här i Trafikmagasinet under de senaste 6 åren så är det bara en som har fått 3 stycken 5-or och det är alltså nya Volvo. 21 rattar totalt, hur står då det sig mot konkurrenterna? Ja, det är ett toppbetyg som bara matchas av BMW 523, också den med 21 rattar. Nya Ford Scorpio och en annan bil i samma klass placerar sig på 3:e plats med 19 rattar.